Ut genom munnen. Slappa av i skuldrorna. Gå tillbaka till det minnet där du är på en strand. Solen värmer kroppen. Öppna ögonen när du känner dig klar. Säker? Ja, kom ta. Oj. Bra catcha. Nej. Stopp. Nej. Ja. It's not bra. Monika, bil, stopp bil, jag dräper kollegorna. Så skjuter du. Skjut. Nej, Monika. Hvordan er det da?